Hej YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video. Idag så kör vi Hide and Seek och vi är i Rocketberget vid Snobby Shores. Vi är jättemånga människor, det var skitroligt. Så innan vi drar igång videon, gilla videon, prenumerera på kanalen, ta på notiser om ni inte redan har gjort det. Och glöm inte att skriva in mig under Support the Creator. Ni måste förnöja där varannan vecka för att jag ska fortsätta vara där. Nu kör vi igång. Vart landar vi? Du och jag uppe på berget bara, på toppen. Farma inte, loota inte, slå inte sönder saker. Bara spring och göm er, ni har en minut på er. En minut och 20 sekunder. Tyson, ingen fara Tyson, jag stöttar gärna dig broder. Jag landar nedanför berget. Åh jävlar vad folk det landar där. Han kommer nog, tänk på att Melles, du får springa vid okay. Mig typ. Okej, du kom där, bra. Vem är Månes som inte lyssnar? Fattar du att de inte lyssnar? Det första jag säger, landa och göm er. Och han landar vid mig och farmar. Tyson, det är bara att sätta dig i väntrummet. 40 sekunder streamen, sen ska ni stå still. Så kommer vi. Melles, kom upp på berget. Jag måste ta vapen också. Jag springer ner och hämtar vapen bara. 25 sekunder streamen, sen ska ni stå stilla. Sanje Seine, det är bara subs. Bara subs. Hur går du på namnet Kevsti? Jag vill ha någonting med Kevin. Kevin. Millibus, tack som fan. 14 sekunder, sen ska ni stå still. Bra. Ge oss zonen nu. Ge oss zonen. Det kommer flygplan. Vi kollar vem som tog flygplanet sen i replay, så rapporterar vi han allihop. Så, nice. Nu kommer jag, stå still. Stå still. Det är Ante. Stå still! Dr. Mabuse. Mandus. Mr. Bröd. Det var inga bra gömställen ni hade gått. Det sitter folk överallt. Jag har inga skott kvar. Jag hoppas att ni har låtit farmen vara kvar. För jag har inga bulor kvar. Alltså. Hej, skalltrooper. King är du? Det kommer folk hit nu. Husse. Adam Svea, 4 månader. Nilla Pilla, Sverige. Kino, är det MGM syrra? Sarannan, alltså Novi, det sitter folk överallt! Jag har inga skott, du behöver inte hålla på och huka dig, bro. Blixten, svettig, shice. Den kommer. Ja, jag har inga bulor, så att... Vem är det som har plockat upp vapen, som har farmat? Fickan. Nice. Sebastian. Han var också med igår, alltså. Hade han vapen, eller? Ja, han hade vapen. Kan du komma? Jag har ingenting. YouTube, kommentera. Vi hatar streamers. Viktigt, ja, alltså. Nej, va? Kevin, va? Kevin Övrig. Vi hatar, ja, vi hatar stream snipers, menar jag. Säcken, Larsson, jag menar stream snipers. Kevin här. Ja. Tack. All right. 49 pers kvar, sjuka är ni? Alltså kolla, det sitter folk överallt. Vi hatar stream snipers såklart. Apple, 3-tap, Arre, Killhilda. Alltså ni är ju bra att ni sköter, fan vad glad jag blir. Riktigt glad blir jag. Kojo, Kudden. Adrian, spamkiller, bästa. Det är tragiskt att man måste ha alltså bodyguards, alltså. Det är svintragiskt. Johnny Lead, Liam. V-Prince. Nej, stå still, brysch. Trisse, alltså fattar ni att det är 30 pers kvar, eller?
Backo. Vi fick inte zonen på grund av på. Simpa. Det där är M-game. Är det M-game? Emma King. Tage, Wilmer. The real bock guy, brush. Rasmus, Flabbe. Någon anonymous. Det fanns inte så, alltså loot här för att kunna döda alla typ. Jag har as lite skott. Han 74 Lind, vad är här? Ja, bästa. Med två skott, tack schysst. Danne 9090, tack för din follow eller för din sub. Nivå 1, tack som fan. Sultan, Onks. Alltså. Nej. Huggis. Bad boy Leo. Det är någon som springer runt här. Är det ni eller? Jag igen här. Maxter. Alltså det är 15 kvar. Vad är ni? Ja, jag har sett några stycken. Alltså. Ja, jag har sett några stycken med. Där sitter tre stycken. Som sitter här. Simpan, Wizards, Dosse, Alvendel. Sluta loota dock streamen. Fan, jag måste ha skott. Zonen kommer, vi kan röra på oss. 11 pers kvar. Ska jag spela skin som förut? Ja, det kan du ha. Blir det piano, vi får se. Ta zipline Och glid mot tilte, mot tilted. Kevin, du kan kolla efter plan under dig. Ja, det finns ett plan. Får jag vara med? Yes, det är bara sätta dig i väntrummet. Här farmar han. Det ska bli kul att se vem det var, se om det var han som kom, som flög iväg. Ja, det var någon som... Kom. Jag kommer upp och plocka några på berget. Kom, så plocka er. Du bäst, tack så mycket. Inte på solos, Mattisen, det går inte. All right, kör ner till Lucky Landing så kör vi typ Kevster Sess i slutet. Ta er mot Lucky Landing så kör vi Kevster Sess. Landa på det stora vita berget som ni ser på streamen. Du har Anonymous, vad menar du med gamer? Jag har Anonymous, ja, men vad spelar det för roll? Eller vad menar ni? Ja, bästa Wilmers. Ja, jag kan unmuta dig snart. Alla dör, gör de det? Det är sex färs kvar. Släna gräven i mål i brush. Jag är i zonen. Jag måste fixa guns alltså. Nej, det är jag som är anonymous, yes. Wiz, jag 3 HP, han är körd. Ta turreten bakom dig istället. Under dig. Ja, men nej, jag vill inte ha en... Jag vill inte ha en turret. Det är oändligt ammo. Ja, men jag vill inte ha turret. Vad ska jag med det till? Jag har digel 45 bulor. Ja, det är Apple. Läck inga kodet till några, boys. Flyg till bär till... Oj, jag hade det. Oh, kommer detta bli YouTube? Någon gång kommer det här komma upp på YouTube. Vilken Discord? Utropstecken Discord, brush. Landa här uppe då, så kör vi Kevs SS.
Vi väntar på fyra personer. Är det bara vi kvar? Dog alla andra i stan? Jag är en person. Jag är tilted just nu. Jag har precis kommit in för solen. Ja, kan skynda dig då varvet. Kan jag få lite bygg? Tack. Tack. Nej, vi ska göra såhär, vi kom. All right, ställ dig där då. Laholms 06, tack för din sub. Alltså, när kommer du, Bult? Snackar vi länge, eller? Ja, jag tror inte jag kommer hinna. Okej, ställ dig då så kör vi. Kevsters. Ställ dig här, vänta. Ställ dig en här, okej? Nej, men vad fan, de här kan inte jag edita. Här får ni ställa er. En här. Aj, bra jobbat. All right, okej. Okej, Kevin says hoppa. Vem var det som vann? Det var den kottaste Simon Says hela mitt liv. Svett Olle, bra jobbat. YouTube! Kommentera hashtag raketfis. All right. Och sen gilla, dela, kommentera om till kommande videon. Vad ska vi göra, Olle? Vill du köra... Vad vill du köra, broder? Berätta. Gilla, dela, kommentera, bam. Ja, men skit i dig. Olle är... Olle, vad kör vi? Jag kan hoppa och ta i luften. Nej. Så. Nej, visst. Vad är du, Bultis, din dumme?